Hey. What's up? Ja, det är Mårten, han kör åt mig, det är okej. Okay. Okej, okay, det är jag. Du kan få det för 900 gram. 900? Dealen var ju 700. Du kan få det för 900. Du sa ju 700. Då säger 800 då. 900. Varan är i orden. Okej, okay, 900 då. Okej, okay, det är 180 000. Ja, ja. Man får checka varan här då. Ja, självklart. Tony, kan du lige komme ud? Har du noget brun på dig? Tag det. Jeg skal lige have noget af det. Du er så glad, mand. Du har lige givet mig. Vi connecter ved parkeringspladsen bag Føtex. Lige over. Kender I pladsen? Kender du til det? Okay. I morgen klokken 2. Vi ses.